Ja, jag är medveten om att det ekar här. Anledningen till att det ekar är för att min kära soffa som brukade stå där, den är borta. Och jag ska visa er. Den är borta! Seriously, nu är jag här hos min kära pappa. Skulle ha lagt upp en video den 20 januari, men det blev inte som jag ville. Den 20 januari så fyllde jag 17 år. Exakt, 17 år. Och jag skulle ha lagt ut en video. Jag skulle ha lagt ut en video, men min dator vill inte samarbeta med mig. Så jag gör en video just nu, så här typ 10 dagar för sent. Imorgon så fyller min farmor år. Och anledningen till det, eller hon bor i stan, så jag kan ju alltid åka buss till henne. Men eftersom att min pappa är själv, så åkte jag hit och tänkte sova här till imorgon. Så imorgon fyller min farmor 85 bast. Hon är fan, oh my god. Hon är pigg, eller rätt trött men rätt pigg på något vänster. Så hon fyller 85 imorgon, så grattis till henne, min älskade farmor. Och ja, för viss del så tänkte jag sova då hos min pappa och åka med honom in imorgon till min farmor. Så, imorgon så åker vi till min farmor. Jag vet, jag har snackat om min farmor ett tag nu. Och firar henne och moi! Eftersom att mina föräldrar är skilda så har jag alltid två kalas. Så jag har redan haft kalaset hos min mamma. Så typ imorgon så ska vi ha kalaset med min pappas sida, eller hur man ska säga. Min pappas sida, med hans syskonbarn och mina, då alltså mina kusiner och deras barn, mina kusinbarn. Och eftersom att när jag var liten så brukade jag och min farmor alltid, alltså då menar jag alltid, fira tillsammans. Vissa av er, jag vet inte, följer min blogg tror jag. Och har då sett vad jag har fått i födelsedagspresent av då mina kusiner och, eller ja, på min mammas sida då. Tänkte visa er vad jag har fått av dem, eller som jag faktiskt tekniskt sett har köpt, för att jag har fått pengar av dem. Och då köpte jag berlocker till ett av mina armband som jag har på mig, som är det armband. Jag köpte den här, typ blomman, saken. Sen köpte jag denna. På den står det good luck. Det inte blev så värst bra ljus, eller fokus heter det, just nu. Men ni kommer få se en bild sen på det. Hallå. Hej. Vad gör du? Vad sa du? Jag har haft en tittare, eller så tyckte jag att se vad jag pratade med Emilia. Aha, pratade du Skype med Emilia? Ja. Okay. Ah, jag kommer dö! Nej, är du? Gå ner! Jag blev halvt överfallen av en hund. Har du en hund? Jag har tre. Ja, det är klart det kan. Okej, nu är det så här. Vilken storlek har du? Jag vet inte, jag måste knäppa upp mina byxor och kolla då. Knäpp upp dem så kommer då. Jag ska, men det känns lite så här too
match inför kameran, men de ser ändå inte. Okej, nu ska vi se här. Jag har storlek, vänta. Det är det som att gumma USA-storlek, vänta. Jag har 30-32. Här finns 28-32. Det är långt ner på ställningen, jag vill lite uppbyxa. Ha? Hej! Jag vet inte vad hon snackar om just nu. Okej, nu är det så här att Philly, hon heter faktiskt samma, hon kommer inte på. Jag hittar ingen storlek, jag orkar inte prova. Nu är det så här att min kompis har ringt, eller min andra kompis, hon som är med och hjälper mig med den här kanalen. Hon ringde mig och frågade mig vart jag köpte mina byxor. Vad ska vi säga sen? Säg någonting till kameran. Eller hej, Piplas! Piplas, det är engelska. Men då är vi ju typ två. Alltså... Anna, vänta. Åh, oh, fy fan vad det blev. Det är någon som ringer mig. Jag trodde att det var killarna, men det var mamma. Men... Jag blev så sur. Jag väntar lite, jag måste ta det. Hej. Okej, hej då. Jag vill bara pausa det samtalet. Men... Och nu kommer en hund upp hit. En annan hund, jag har 300 och jag tror jag klickar hennes länge. Så, back to the talk. Jag har knappt, okej, det är lite engelska jag använt i denna video. Okej, igår köpte jag ett par jeans på hennes Maurits och nu ringer hon igen. Okej, nu ska Philip berätta en liten story här. Talk bitch. I alla fall. Det var också konspirerat idag. Eller min kompis som är gärna hjälpt min förhållssida. Hon skulle ut till Stockholm idag. Och då så sa hon att de gjorde en tärning på Insta. Och så sa hon vem som kunde vinna en videohälsning från dem. Och jag med den tärningen och så vann jag. Och sen så frågade jag senare om hon kunde ringa mig. Hon träffade dem och frågade dem. Och frågade killarna om de ville prata med mig. Så det är typ det jag ska runt och vänta på just nu. Men alla andra förutom det var att ringa mig. Så du, Amanda och mamma. Inte det var. Ja, men nu var det ju så att du ringde mig så shut the fuck up då liksom. Okej. Vi brukar svära åt varandra när vi pratar i telefon. För er som inte vet. Vi har ett sätt när vi pratar. Så att när vi... Vi är lite speciella med andra ord. Ja. Väldigt speciella. Wow, jag tappar balansen. Vad sa du? Papperskasse? Hon ska ha den över huvudet. Du, om ni hörde, jag fixade, så var det Phillys lilla syster. Vad är det där? Jag trodde du menade den där saken som sa det. Jag trodde det var Nicka. Okej, okay. Så först Elin. Och nu Philly. Jag vet inte vad jag ska dra det här för slut, så det förvånar mig inte om det är någon som ringer. Men i alla fall, jag tänkte visa de här byxorna också för er. Så ja. And here is one dog. Hej! Och här, ska vi säga, Millie. Här är en annan. Hon är väldigt så här typ stimmig. Och de här jeansen som ni nu har sett, de har jag köpt på hennes Maurits, eller H&M, för 399 kronor. Och jag kan väl säga på ett annat sätt också hur jeansen ser ut. Jeansen ser ut så här. Alltså de är högmidjade som går upp så här mycket på mig. Och de ser ut så här. Ända ner typ. Och sen så på sidan, ena sidan. Och så här fram. Och så på andra sidan. Men jag väljer att inte ha mina jeans så här högt upp. Så jag drar faktiskt ner dem så att det blir lite mer slappt. Typ så här.
Så jag kör den slappa stilen typ, kan man säga. För att då blir det mer så här, mer så här. Då blir det mer pösigt och det gillar jag med de här jeansen. Så, mina jeans ser ut så här. Och jag älskar dem och det är massvis med hål som jag tycker om och I love this. Och jag hoppas att ni har gillat den här videon. Jag kör verkligen en snabb uppdatering på grund av att jag inte har kunnat göra det för att min telefon har inte velat, eller min dator har inte velat och... Men jag är tillbaka igen i alla fall och jag lovar att det kommer komma en snabb uppdatering snart igen. I guess. Puss och kram på er och hoppas att ni gillar det. Love you.